Hej! Lockjaw Ladder Grip, eller som vi kallar den, stegförankringsklämma. Jag ska kort beskriva funktionen och användningsområde av denna klämma. Funktionen på klämman är väldigt enkel. Man öppnar upp klämman och får ett gap som man då trär över hängrännans nos samt att man lägger det runt sidoträet på stegen. När den väl har kommit på plats stänger man klämman. Fram på klämman så är där en anläggningsyta som man kan reglera som anpassas efter höjden på rännans nos. I standard är det alltid det minsta, så som de flesta rännor vi har här i Sverige. När man väl stänger klämman så är det viktigt att den verkligen är låst. Och när den väl är på plats så har man nästa del i att reglera byglen som sitter över sidoträet på stegen och ner på insidan. Detta kan vi reglera genom att trycka på bläcket vänster eller höger sida så att den blir tajt till sidoträet och låst i den positionen. Har också en skruv att kunna reglera höjden på byglen. Och målet är att få den så nära mot sidoträet på stegen. Två stycken till antalet. När ni kommer upp så sätter ni den första klämman på vänster eller höger sida. Trä sedan den andra klämman med spännbandet runt det steg som ligger närmast mot rännan under. Och sen sätter ni den andra klämman på plats. När bägge klämmorna är på plats, säkerställ att stegen sitter stabilt. Och gör den så, ja då är stegen redo att användas som en bra tillträdesled.